Elvis, kom tillbaka. Ja, jag måste ändå andra sig. Jag vet inte om det var bra eller dåligt att Irina gick härifrån och slippa höra det här. För att återgå till Tom Lehrer som vi var inne på tidigare. Han är vad vi i Ankeborg kallar en aptonym. Eller rättare sagt så använder vi i Ankeborg många aptonymer, eller aponymer som det heter, för det heter det. Känner ni till den termen? Ja, fast det. Ja, en aptonym är ett namn som på något sätt beskriver bäraren. Till exempel optiker Brillman i Göteborg, möjligen. Det finns en massa klassiska exempel som alltid dras. Och som sagt, tandläkaren Gadd och... Tandläkaren Gadd, ja. Gadd? Ja. Och pingespelaren Timo Boll och Metronomen Frost och allting sånt där. Och Tom Lehrer heter alltså Lehrer, vilket betyder lärare. Och som redan har fått höra så undervisade han i sitt ämne som var... Matematik. Det var hans jobb. Han sa i sina företag till sina sånger, i sina relativt fåtaliga framträdande faktiskt. Han hade ju ett jobb att sköta. Jag vet inte att någon ska tro att jag är tvungen att göra det här för att försörja mig, sa han. Han satt och sjöng sina löjliga sånger och förklarade hur mycket han tjänade som matematiker. Och det var inte särskilt mycket alls, och då garvade alla ännu mer i publiken. Men han är utbildad på Harvard. Han undervisar på MIT i Boston många, många år. Kom sen till Kalifornien, Santa Cruz, där han fortfarande bor som sagt vid 96 års ålder. Och om man kan stå på tassarna så tittar han kanske in där ibland och sticker in nosen. Och så vidare. Och det är lite lustigt att matematik anses vara ett mycket torrt och tråkigt ämne, och ändå så sprudlar han ut i de här löjliga sångerna. Jag kommer att tänka på en annan matematiker som gick till historien som fjantförfattare av rang. Jag tänker på Lewis Carroll, som skrev Alice i Underlandet. Han var matematiker till yrket och skrev urtråkiga böcker. Och sen var han ute och fjantade sig och med småflickorna och skrev allt det där andra också. Det var du som sa det. Om någon annan har sagt det så har det inte med det här att göra. Det hände ju inte ofta, men det hände att... Tom Lehrer i sina sånger tog upp det här med matematiken. Och det är en sång där som jag inte kan hålla tassarna ifrån. Jag kommer nu att försöka sjunga på engelska, och det är också en grej som vi inte gör särskilt ofta. Men där kanske det ändå redan är slut, och vi har haft så mycket riktig underhållning här idag. Jag är rädd att du gissar vilken det är. Och då förstår du varför jag inte kan låta bli det. Jag ska ha min dricka. Du kommer behöva den. Okej. Precis. Ja, det var ingen. Va? Inget intryck, det är någon som. Ja, men jag hade druckit upp min cola där. Jag har övat på det här, vi ska se hur det går. Och Tom Lehrer föreställer här en matematiker som vill visa hur det går till att få framgång i matematik. Och han placerar sin matematiker i en annan kultur- och språkgrupp än sin egen. Och jag förstår att du känner igen det. Du behöver inte vänta på att Irina försvann, eller? Ja, nej, egentligen så hade jag velat att hon skulle vara kvar, men i alla fall, vi får se. Ja. Nu är det ingen som hackar på mig i alla fall. Jag har druckit ett glas vin idag också. Men han låter så här: Who made me the genius I am today? The mathematician that others all quote. Who's the professor that made me this way? The greatest to ever get chalk on his coat. One man deserves the credit, one man deserves the blame, and Nikolai Ivanovich Lobachevsky is his name. Hoi! Nikolai Ivanovich Lobachevsky. I am never forget the day I first meet the great Lobachevsky. In one word, he teach me the key to success in mathematics. The key to success in mathematics in one word. What word is this, anyone? One word, secret to success in mathematics?
Plagiarize! Let no one other else his work evangelize! Remember why the good Lord made your eyes, so don't say the rise, but plagiarize, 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 so be sure to always call it his research. And ever since I meet this man, my life is not the same. Nikolai Ivanovich Tlamachevsky is his name. Hey, Nikolai Ivanovich, I am never forget the day. I am given first original paper to write. It was on analytic and algebraic topology of local and Euclidean metrization of infinity differentiable Riemannian manifolds. Boże moi! This I knew from nothing what I'm going to do. And then I think of great Lobachevsky and get idea. Ha ha! I have a friend in Minsk who has a friend in Pinsk, whose friend in Omsk has friend in Tomsk, whose friend in Akhmolinsk, his friend in Alexandrovsk, has friend in Petropavlovsk, whose friend somehow is solving now this problem in Dnepropetrovsk. And when his work is done, ha-ha, begins the fun, from Dnepropetrovsk to Petropavlovsk, by way of Igisk and Novorossiysk, to Alexandrovsk, to Akhmolinsk, to Tomsk, to Omsk, to Pinsk, to Minsk, to me, the work will run. Yes, to me the news will run. And then I write by morning, night, and afternoon to pretty soon my name in Dnepropetrovsk is cursed when he found out I published first. And who made me a big success and brought me wealth and fame? Ah, Nikolai Ivanovich Tlamachevsky is his name. Ah, Nikolai Ivanovich, I'll never forget the day. My first book is published. Every chapter stole from somewhere else. Index a copy from old Vladivostok telephone director. This book was sensational. Pravda. Well, Pravda said, Jirbel Krokarda to Prinum Blochashila. It stinks. But Izvestia. Izvestia said, Jaidu Tudo Kola Tsamtari de Peshkam. It stinks. Metro Goldwyn Moscow by the movie right for 6 million rubles, changing the title to The Eternal Triangle, with Ingrid Bergman playing role of hypotenuse. And who deserves the credit and who deserves the blame? Hey, Nikolai Ivanovich Tlamachevsky is his name. Hey! Känner jag där också. Känner ni till Lobachevsky då? Det är dåligt. Nikolaj Ivanovich Lobachevsky är en av de stora matematikerna i matematikhistorien. Han kallades geometrins Copernicus. Jag skojar inte. Han kallades geometrins Copernicus. Han var expert på icke-euklidisk geometri, närmare bestämt hyperbolisk geometri. Han levde på 1800-talet. Han undervisade på universitetet i Kitzan. Man frågade Tom Lehrer om man ville kasta smuts på den här personen. Han sa, jag menar ingenting illa med det här, jag valde bara hans namn för att det lät bra. Det är ingen anledning att tro att den här Lobachevsky verkligen var en stor plagiatör, men det var ju då Lehrers sätt att driva med den här verksamheten. Och tack så mycket. Det roliga med det här är att Tom Lehrer har plagierat hela idén. Och det nämner han också i företalet till framträdandet. Hans goda vän Danny Kay hade en rutin där han förklarar I'll talk about the greatest actor in the world and how I became that. Och då skyller han allting på den stora ryska teaterdirektören Stanislavski, som heter en av ordlärorna om att man blir en bra skådespelare, och det handlar om lidande, suffer. Den kan ni också slå upp på YouTube och lyssna om ni vill. Stanislavski, det är förebilden till den här om Lobachevsky. Lobachevsky, och han kunde ingen ryska. Han tog 2 stycken rader av de här ryska bokrecensionerna som ni hörde. Det är ingen som vet något om dem naturligtvis. Det var både bra och dåligt, och sagt att Irina gick nu, slapp hon klart på ett uttal.
den första bokrecensionen betyder det var en gång en kung som hade en tam loppa. Det är en rad från Faust av Goethe som sen blev till en sån här symfonisk dikt eller stycke av Mussorgsky som tydligen känner till. Och den andra bokrecensionen betyder nu ska jag gå skita. Eller närmare bestämt, nu måste jag gå till det stället att till och med tsaren måste gå till fots. Jag är då trodde att kodat som tsar i perskom. Boje moj betyder oh my god. What I'm going to do this I know from nothing. Och jag kan också nämna här att Tom Lehrer inte gav ut böcker, men han är medförfattare till två akademiska uppsatser om matematik som kom 1957 och 1958. Men om någon som vill veta vad han skrev om, så skrev han inte om algebraic topology och local euclidean metrization of infinite, vilket påstås vara korrekta matematiska termer alltså, så att han kan ju det. Men däremot skrev han om the distribution of the number of locally maximal elements in a random sample 1957. 1958 var han medförfattare tillsammans med tre andra random walks with restraining barrier as applied to the biased binary counter. Men det var många år efter att han skrev den här låten. Ja! Och till sist, kopplingen till Povel Ramel. Ja! Ja! Vad finns det för koppling till Povel Ramel med den stora geometrins Copernicus Nikolaj Ivanovich Lobachevsky? Det kan man undra, ja. Åh, vad tyst det blev. Haha, here begins the fun. Han flyttade alltså till Kazan när han var 7 år gammal, bodde där, undervisade där och dog där. Men varifrån kom han? Varifrån kom Nikolaj Ivanovich Lobachevsky? Han är från Nizhny Novgorod! Tack så mycket!